En av svenskarnas viktigaste frågor inför valet är integrationen. Och att jobba är den kanske viktigaste faktorn för att komma in i samhället. Men trots många insatser så kan det ta flera år för utrikesfödda att få jobb. Och gapet i arbetslöshet mellan inrikes- och utrikesfödda ökar. Vi har träffat en av många som kämpat länge för att få jobb. Hej, hej. Lycket. Jag var arbetslös. Min fru jobbade. Vi jobbade som undersköterska. Men inte direkt, ja, för inkomst. Fabian Justani flydde från Iran och kom till Sverige 2014. Efter att ha läst svenska för invandrare och deltagit i andra stödprogram för nyanlända började hans jobbjakt. Hans erfarenheter inom medieproduktion ledde bland annat till ett vikariat på SVT. Men sedan 2019 har han varit arbetslös trots intensivt jobbsökande. Jag skickar många ansökningar. Ungefär 10 ansökningar till 15 varje dag. Till lagerarbetare, till bodförare, till media varje dag. Och du fick inget jobb? Ingenting. Han är bara en av många som har haft det svårt med att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Och gapet mellan inrikesfödda och utrikesfödda personer är stort. I slutet av förra året var mellan 3-4% av gruppen inrikesfödda inskrivna som arbetslösa. För utrikesfödda var siffran 12-14%. Och det kan ta flera år innan utrikesfödda personer har etablerat sig på arbetsmarknaden. Vi har haft en relativt hög flyktinginvandring i Sverige under de senaste åren. Och tittar vi den gruppen så är det många där som saknar fullständig utbildning. De saknar kontaktnät av förklarliga skäl eftersom de är nya på den svenska arbetsmarknaden. Och på samma sätt också så kan det finnas vissa brister i det svenska språket. Och sen ska man också tänka på att svenska arbetsmarknaden är väldigt kunskapsintensiv. Så att det ställer väldigt höga krav på den arbetssökande. Arbetsförmedlingen fokuserar därför på att få fler att utbilda sig. Men den tidigare analyschefen Annika Sundén är kritisk mot Arbetsförmedlingens arbete med de som står långt ifrån arbetsmarknaden. Vilket var en av anledningarna till varför hon sa upp sig. Enligt henne borde större fokus ligga på att snabbt få ut människor i jobb baserat på individens förmågor snarare än utbildningsnivå och arbetserfarenhet. Det är lätt att tänka, nej men du kan inte arbeta för du står så långt ifrån arbetsmarknaden. Istället för att prata med personen och göra den här kartläggningen, men vad har du gjort för någonting? Du har tagit hand om dina barn, du har tagit hand om dina föräldrar, du har kanske jobbat i ett jordbruk. Ja, men då kan du massor med saker, då kan du kanske jobba på ett omsorgsboende, du kanske kan jobba i ett skolkök. Och att det är bemötandet och tänka att alla människor har förmågor och alla människor kan arbeta. Det tror jag Arbetsförmedlingen har behövt bli mycket bättre på. Annika Sundén menar att på så sätt skulle fler utrikesfödda personer komma in på arbetsmarknaden och snabbare lära sig svenska. Och det kan i sin tur snabba på integrationen enligt henne. Och så var fallet för Fabian Justani. Jag började våga prata svenska. Men innan jag vågar... Här ska vi nu prata om det som ju lär bli heta valfrågor till hösten. Jobben, integrationen. För som ni kanske hört i våra nyheter nu under morgonen så är det så att möjligheten att få ett jobb beror väldigt mycket på var man är född. Mm. Precis, för utrikesfödda så är det betydligt svårare. Vi lyssnar på några röster. Det hänt en gång att kanske genom en vecka eller två veckor jag fått typ 100 tacka nej. Så jag visste inte varför. Jag försökte kontakta alla de här. Jag gick till många salonger. Det finns kanske 100 salonger i Umeå och runt Umeå. Jag tror att jag gick till mer än 70. Jag skickar många ansökningar. Ungefär 10 ansökningar till 15 varje dag. Till lagerarbetare, till bodförare, till media varje dag. Jag vill inte att
känna att jag är diskriminerad för att jag kommer från utland. Men det är så faktiskt. Mm. Ja, här i studion nu har vi Ahmed Abdirahman. God morgon, välkommen hit. God morgon. Du är vd och grundare för stiftelsen The Global Village som arbetar med demokrati och integrationsfrågor. Ni arrangerar bland annat Järvaveckan ju. Här finns också Sofia Johannes, reporter på SVT. Och du jobbar med detta i samarbete med Riksnyheterna här på SVT och flera lokala stationer har tittat på detta i en särskild valsatsning. Och om du ska beskriva, vad är det för skillnader ni har sett när det gäller möjligheten att få ett jobb? Mm. Så vår researcher då, Kenneth Ulander, har gjort ett jättestort arbete med att analysera siffror från både Arbetsförmedlingen och SCB och analyserat de här siffrorna. Och det vi ser väldigt tydligt är ju att det är stora skillnader mellan inrikes- och utrikesfödda. Andelen arbetslösa bland inrikesfödda ligger på ungefär 3-4%. För gruppen utrikesfödda är motsvarande siffror på 12-14%. Så det är väldigt stora skillnader här i arbetslösheten. Vad tänker du, Ahmed? 3-4% av de som är födda i Sverige är inskrivna vid Arbetsförmedlingen och 12-14 då utrikesfödda. Vad tänker du om de siffrorna? Ja, det är såklart tragiskt för den skilda individen och för samhället. Människor behöver komma till arbete för att bli integrerade i samhället, för att känna egen makt. Så det är någonting som vi alla förlorar på, och särskilt för de här individerna då. Mm. Ni då på stiftelsen Global Village, ni har också tittat på det här. Och där ser ni att av de utrikesfödda personerna som är inskrivna på Arbetsförmedlingen så kommer majoriteten från 6 länder. Och det handlar då om Syrien, Irak, Somalia, Eritrea, Iran och Etiopien. Mm. Vad är analysen av det? Varför ser det ut så här? Ja, det är ju människor som har kommit nyligen till Sverige de senaste åren. Kanske högst senaste 30-25 åren. Och när man är ny i Sverige så är det inte lika lätt att integrera sig såklart. Och det beror väldigt mycket på förutsättningarna man får från början. Om man får sina utbildningar validerade, om man blir sedd och hörd, om man kommer till vilken kommun och hur man bor. Så det kan ju påverka väldigt mycket. Och det är därför det här datan då som vi tar fram, statistiken, fakta för förändring, är jätteviktiga för att förstå bättre förutsättningarna för de här grupperna. För det här är ju då stora populationer som är väldigt unga och som ska leva här i många år. Och de behöver den hjälpen som de förtjänar för att få möjligheten till att komma in i Sverige. Mm. Sofia, när ni då har träffat personer som känner igen sig i det här, alltså vad beskriver de för er hur det är att uppleva det här, att få nej efter nej efter nej när man söker jobb? Ja, men många av dem har ju sagt att det är såklart väldigt tufft. Det är också svårt att förstå hur systemen här fungerar. Vilken ska de vända sig till? Är det kommun? Är det arbetsförmedling? Hur gör man för att få ett jobb helt enkelt? Sverige är också väldigt digitaliserat när det gäller de flesta tjänsterna, vilket också gör det svårt, speciellt om man inte har språket med sig eller tekniken med sig på det sättet. Du har ju träffat analysdirektören på Arbetsförmedlingen. Vi kan väl höra hur han resonerar kring orsakerna till varför det ser så olika ut. Vi har haft en relativt hög flyktinginvandring i Sverige under de senaste åren. Och tittar vi den gruppen så är det många där som saknar fullständig utbildning. De saknar kontaktnät av förklarliga skäl eftersom de är nya på den svenska arbetsmarknaden. Och på samma sätt också så kan det finnas vissa brister i det svenska språket. Och sen ska man också tänka på att svenska arbetsmarknaden är väldigt kunskapsintensiv. Så att det ställer väldigt höga krav på den arbetssökande. Ja, han nämner ju här, det är ju ett annat kontaktnät, svårt med språket, kanske inte rätt utbildning. Och när man hör det, liksom, är det så konstigt att det är svårt att få jobb? Absolut inte. Men samtidigt menar ju andra, vi har pratat med experter då, att det finns ju fortfarande förmågor hos den här gruppen. Det finns jobb för dem och vi har en god arbetsmarknad i Sverige nu efter pandemin. Och många jobb är lediga, så att någonting här verkar ju brista. Mm. Arbetsförmedlingen fokuserar ju på bland annat att fler ska utbilda sig, och ändå, som sagt, så ser det ut på det här sättet. Varför är det så svårt att jämna ut de här siffrorna? Ja, men det är nog flera anledningar till det. Det är både hur insatserna ser ut spritt över landet. Det är också vilka jobb som finns tillgängliga, som han var inne på, där vi har en avancerad arbetsmarknad i Sverige. De flesta kräver högre utbildning än grundläggande utbildning. Så det tar ju tid. Men enligt andra så borde det gå snabbare med att slussa ut dem på arbetsplatserna. Vad tänker du? Vad måste göras för att det här inte ska fortsätta se ut så här? Dels att förstå bättre förutsättningarna för de enskilda individerna, men också som grupper.
att se hur, var man kommer ifrån. Alltså om man har kommit från ett land som har varit i krig i 30 år, om man har kommit från ett land där utbildning inte har varit tillgängligt för alla, till exempel kvinnor, hur det kan påverka. Så att förstå bättre de här grupperna är jätteviktiga. Och särskilt då när 50% av den arbetslösa gruppen då kommer från de här länderna då, som är inskrivna. Så att förstå bättre de här grupperna är centralt. Och sen gäller det också då att se människorna inte som offer utan som möjligheter. Det är människor som har flytt från världens hemskheter med styrka för att ta sig till ett bättre samhälle. Så vi måste se dem som kompabla människor som vill framåt. Och det tror jag är väldigt viktigt vilken inställning man har och hur man bemöter de människorna. Jag tänker, Sofia, ni träffade ju personer som inte jobbar kvar på Arbetsförmedlingen, som har lite andra tankar. Alltså, hur skulle deras jobb kunna förändras för att det ska bli bättre? Ja, men det som man hör då är att det måste gå snabbare. Att man ska få ut de här personerna från dag ett, helt enkelt. Att samtidigt som de utbildar sig på sidan av så kan de ta lättare arbeten. Exempelvis att man är som en assistent till en undersköterska. Man kan förbereda måltider på ett omsorgsboende och liknande. Och det är ju förmågor de allra flesta har, även om det är kvinnor som inte har fått utbilda sig. Har de kanske varit hemma och tagit hand om sina barn eller liknande. Mm. Och därav ändå kan klara av den typen av arbete. Mm. Du säger här att man behöver se de här grupperna, de här människorna som individer och som möjligheter. Vad har de då som individer för möjligheter att själva kunna lyfta sig ur arbetslösheten? Ja, såklart, varje individ har eget ansvar för sitt eget liv också. Men det gäller här då att ha båda perspektiven. Individen har ett ansvar, vi som samhälle har ett ansvar. Och de människorna som jag har träffat på, de undersökningar vi har gjort, visar ju på att människor är villiga att flytta till helt annan kommun bara de får ett jobb, även om de känner någon där. Så viljan finns hos befolkningen, men att få förutsättningarna och möjligheterna är avgörande i det här fallet. Lite kort, ser du positivt på framtiden? Det beror på om vi vågar följa datan, om vi vågar förstå, om vi sätter rätt åtgärder nu så kan vi ha bättre kommande 50 åren. Men det gäller ju att förstå att det här är brådskande. Och det gäller inte bara de som har kommit hit, men det gäller också att följa hur det går för nästa generation som är född här. Och där tror jag vi har missat väldigt mycket i Sverige att vi inte följer det. Ahmed Abdi Rahman och Sofia Johannes, tack för att du kom hit. Mycket mer finns på sajten om detta. Mm, precis. Lite kort ska vi... jag stannar kvar här, för det är bara några sekunder kvar. Lite kort ska vi bara blicka framåt. Vi ska till Milan, vi ska prata om Zlatan och Milans segeryra igår. Men ja, först och främst blir det nyheter. Klockan är 7. God morgon. Gapet i arbetslöshet mellan inrikes- och utrikesfödda ökar alltså, som vi precis fick veta mer om. Mer än var tionde utrikesfödd står utan arbete trots decennier av arbetsmarknadsinsatser. Och jobben är en central del av integrationen som blivit en av väljarnas viktigaste frågor inför valet. SVT har gått igenom Arbetsförmedlingens statistik gällande arbetslösheten. Och den visar att vid slutet av 2021 låg andelen arbetslösa bland inrikesfödda personer på 3-4%. För utrikesfödda personer var andelen 12-14%. Tittar vi den gruppen så är det många där som saknar fullständig utbildning. De saknar kontaktnät av förklarliga skäl eftersom de är nya på den svenska arbetsmarknaden. Och på samma sätt också så kan det finnas vissa brister i det svenska språket. Och sen ska man också tänka på att svenska arbetsmarknaden är väldigt kunskapsintensiv. Så att det ställer väldigt höga krav på den arbetssökande. Arbetsförmedlingen fokuserar därför på att få fler att utbilda sig så att de snabbare kommer in på arbetsmarknaden. Men Annika Sundén, den tidigare analyschefen, menar att det är viktigare att prioritera individens förmågor snarare än utbildningsnivå. Det är bemötandet att tänka att alla människor har förmågor och alla människor kan arbeta. Det tror jag Arbetsförmedlingen har behövt bli mycket bättre på.